Det här är en av 10 filmer som vänder sig till dig som funderar på att starta företag. När man ska starta företag, då bland det första man funderar på är förstås vilken bolagsform ska jag ha. Det finns många olika sorters bolagsformer. Aktiebolag och enskild firma är oftast det vanligaste. Och det kommer jag fokusera på i den här filmen. Men det finns andra varianter, till exempel stiftelse eller ekonomisk förening. Handlar du på Konsum, ja då har du handlat i en ekonomisk förening, och bor du i en bostadsrättsförening, ja då har du förmodligen en ekonomisk förening, för det brukar många bostadsrättsföreningar vara. Men idag så tänkte jag prata lite grann om enskild firma och aktiebolag. För det finns ganska stora skillnader. Och jag har förberett lite här på det här pappret. Här har vi Kalle. Kalle ska starta enskild firma. Och det är ganska enkelt för Kalle att komma igång. Man behöver bara administrera lite på Verksamt och Bolagsverket. Och det brukar bara ta några dagar, så är man igång. Det som är fördelen med en enskild firma är just det att det är ganska smidigt att komma igång. Och därför så brukar många starta företag just genom att dra igång en enskild firma eller enskild näringsverksamhet. Det finns många namn på det här. Men det som är med en enskild firma, det är att ditt personnummer också är ditt organisationsnummer. Det är ju också därför det går så himlen snabbt här. Och det betyder också att bolaget, företaget och Kalle är precis samma person. Och det här, det kan få konsekvenser. Därför att om Kalle har väldigt stora intäkter eller också väldigt stora kostnader, då hamnar det rakt på Kalles privatekonomi. Och det här tänker inte alla på, att om man drar igång en enskild firma och så kanske man gör stora inköp eller man kanske tecknar lokalkontrakt, det vill säga man binder sig vid stora kostnader, ja, då är risken att din privatekonomi också får sin tjottablängare om det är så att inkomsterna inte kommer. Så att det är den stora utmaningen med en enskild firma. Aktiebolag då? Ja, det här är intressant. Därför att om Kalle drar igång ett aktiebolag, då händer följande. Då blir Kalle, han har kvar sitt personnummer här. Men sen då får man ett separat organisationsnummer. Och det brukar börja på 55. Så man separerar alltså privatpersonen Kalle från företaget. Och det betyder också att man får som en skyddsmur mellan ekonomin i företaget och Kalle. Och det kan vara väldigt viktigt. Till exempel om bolaget då tecknar lokalkontrakt eller leasar utrustning eller någonting, ja, då fastnar det i aktiebolaget. Och Kalles privatekonomi, om man inte förstås har gått i borgen med sin privatekonomi. Men det blir en barriär så att säga mellan organisationsnumret och personnumret. Men tänker många då, det kostar ju pengar att ha ett aktiebolag. Ja, det är helt rätt. 25 000 kronor i aktiekapital. Och det brukar förkortas AK. Aktiekapital, det är det som krävs för att få komma igång med aktiekapital. När jag startade företag för många, många år sedan, då var det 100 000 och sen har det varit 50 000 och nu är det nere på 25 000. Och det är mycket möjligt att det kommer att ändras och det kommer att vara noll, men just nu så är det 25 000 kronor i ett aktiekapital. Så om Kalle vill starta ett AB, då måste Kalle stoppa in 25 000 kronor från sin privatekonomi in i aktiebolaget. Men det betyder inte att pengarna försvinner. Utan pengarna finns kvar inne i aktiebolaget och kan spela. Det betyder alltså att man kan göra inköp om man ska sälja produkter. Eller man kan betala sin mobiltelefonräkning. Så det är inte så att pengarna, de här 25 000 kronorna försvinner. Utan man flyttar de här 25 000 kronorna från Kalle in i bolaget. Så att det finns fördelar med ett aktiebolag. Det vill säga att man separerar privatekonomin från företagets.
Men det finns också fördelar med en enskild firma, att man behöver inte ha ett aktiekapital. Det man ska tänka på också med ett aktiebolag, det är att det är lite mer formalia, men det är otroligt enkelt. Du behöver till exempel ha en styrelse. Och en styrelse räcker med att du har en person, till exempel dig själv, och så måste du ha en suppleant. Det är den minsta styrelsen. Men du kan också ha en större styrelse, och det behöver inte vara så tokigt, för då har du också lite rådgivare. Det finns också mallar på verksam.se där du kan klicka i mötesprotokoll och bolagsformalia. Väldigt standardiserat, så det behöver inte vara svårt att starta ett aktiebolag. Det är många som tycker det, men det behöver inte vara så. Jag tycker personligen att det kan däremot vara ganska svårt att ha en enskild firma, eftersom din privatekonomi, även om du har ett bankkonto privat och ett bankkonto till ditt företag, så är det så att ekonomin hamnar på varandra, och det måste man vara medveten och tänka på, i synnerhet om man har mycket kostnader. Och har man mycket intäkter, ja, då måste man se till att man sätter undan pengar för skatt. Så det finns det här, aktiebolag och enskild firma, det är de vanligaste bolagsformerna i Sverige. Men det finns vissa skillnader. Det finns fördelar med enskild firma, att det kan vara enkelt att komma igång. Nackdelen, det är att din privatekonomi och företagets ekonomi väldigt mycket sammanblandas. Det finns aktiebolag, det är lite knöligare. Du behöver ha ett aktiekapital på 25 000. Men när du väl är igång så har du också den här skyddsmuren mellan dig och företaget. Vilket kan vara otroligt viktigt ifall att någonting händer. Det var de viktigaste sakerna. Det finns otroligt mycket mer att lära sig om både aktiebolag och enskild firma. Men nu har ni fått grunderna i de stora skillnaderna.